Det är en relativt liten yta vi har att jobba med här och det finns mycket att berätta och ställa ut och en hög ambitionsnivå. Men jag tror att det här kommer vara liksom en speciell upplevelse att komma hit. Jag tror att den här litenheten kan vara en styrka för det kommer upplevas som personligt och man kommer komma nära det man tittar på och det man upplever. Och även alla som jobbar här kommer liksom kunna komma nära besökare också, vilket jag tror kan vara väldigt positivt. Båthall 2 på Djurgården i Stockholm är platsen för det nya museet Vrak, Museum of Wrecks. I mars 2019 står bygget i startgroparna. Vi besöker de tomma lokalerna tillsammans med arkitekterna som ritat nya planlösningar. Jag tycker när man kommer in i byggnaden som det ser ut nu så är det är väldigt vackert. Det är en vacker konstruktion, det är en känsla av gedigenhet. Det är byggd under 40-talet, under väldigt kort tid under kriget. Så här får man föreställa sig att duktiga snickare kom in och snickrade snabbt, bra gjorda formar och platsgöt till hela byggnaden i princip. Så att det är en känsla av gedigenhet och ljuset i de här trådglasen är väldigt vackert. Det är ju, jag ska inte gå till överdrift kanske, men nära på en sakral stämning. Det är ju lite andaktsfullt i en sån här tom lokal. Vackra rum helt enkelt. Båthall 2 ritades på 1940-talet av arkitekten Paul Hedqvist som ritat flera kända Stockholmsbyggnader som Tranebergsbron och den så kallade Skatteskrapan. Båthall 2 byggdes som en del av Sveriges beredskap för att förvara flottans mindre båtar. På utsidan kommer det knappt synas att det har förändrats, utan det kommer finnas skyltar som berättar att ett nytt museum är öppnat. Men när man väl kommer in i byggnaden så är vi mån om att det ska finnas en karaktär kvar av båthallen, men mycket är ju då, har musealiserats så att säga. Så då ska väl känslan och stämningen vara att här försiggår någonting spännande. Man ska liksom lockas in i museet. Man kommer komma in i en publikentré när vi står nu. Vi står mitt i kaféet. Det kommer finnas en liten shop. Och så kommer man att kunna gå in i fantastiska utställningar bakom mig här. Mitt i lokalen här så kommer vi att bygga en helt ny trappa som kommer gjutas i betong med en vacker relief. Vi kommer också ta upp ett hål i taket så att vi kommer att ha dagsljusinsläpp i den nya trappan. Vi tar den gamla trappan till övervåningen. Här fortsätter utställningarna. Det kommer även finnas möjlighet att se ut över Stockholms inre skärgård. Ja, det här har ju varit det är ju fortfarande en fantastisk uppgift. Jätteroligt tycker jag att få agera liksom i en sån här miljö. Det är ju en av Sveriges mest populära strandpromenader. Så alla byggnader här runt omkring är väldigt vackra. Och det är Skeppsholmen rakt fram och Kastellholmen. Man ser ju ända bort till söder härifrån. Och det är Östersjön. Hela museet handlar om Östersjön. Så här hör vi ju vågor och smatter från master och sådär. Så det är en fantastisk plats för det här museet. Bättre kan det inte bli tycker jag.